Det man ikke vil avleie sier er at føreske poptonleikeren hever sine røter her, avleiene ved gamle kyrkjegæren og Svinaritje i havn. Hittar vi opp om gæren her, så søtter vi til etkjente gråthusene i Dr. Jakobsens gøte, og nyanfyrre til ikke minne etkjente husene i Grøm Kampans gøte. Hette er Robatnahemmen ikke av Simma Jakobsen og Taimen av Kamernon, som grunntav og tar den rytmiske, folkslige tonleikeren i førjen. Henta tilvilden må være lagt noen speise med, at så stort hever vi i husene av midtelen, tja Taimon og Slava og Fyre. Vi kunne si at her står vakken tja føreska poptonleikene. Fyrir manna skipi Tjaldur er av vetil farjar ur Danmark. Ari er 1906 og altrush. Vid eru i december, fatt færa heim at halda jól. Mellan færa fötsjene eru tvær unger hana menn, svakranir Simmi Jakobsen og Bitni Dam. Bitni er fjarridare og er komin atri av skipi ur fjarrestrem. Og i frilötunon tekur han gittaren fram og smujar sjanger. Simmi hefur hette heste færast i Norr London og rænt etnina som yrkjusthavnleikaren og i Úslandi, Finnlandi og Danmark. Han og Onnustan, som i farjon, vanta fyrsta badne. Han fyrt i heim, tog de atle gyftast og sitta byggf som annu tjón. Men tonleikjen om vilan korsten ikkje sleppa. Honon er greit, ja tonleikaren er hans herra kall. Han hefur glett sig at hitta svajen. Simme veit at bitne hefur onkra nutjan sang og gjer. Simme skimast åtålen ut iver bridgjena av Larsens plass i Kjeppmannahavn, hene Tjaldur fyrir løysak fyrir løte. Ønsken meaver er a suttja, men i somme løte er Tjaldur fyrir fra bridgje, ser han svajen kommer innande. Og jeg vet ikke innan, blekar man taskene? Han syfter taskene, men han rakk ikke på lønningen at vi kommer rundt og hal, så kort vi tett opp og lukene inn, og skipet var fyrir fra, bleib, bleib, bleib. Han leip og fikk fædre kanten av en lang gang til Hengebjørn, så fikk han gode. Om bara fullsetta Tjaldrunon och i stävner norr i Atlantshäve är höjren gavur. Om kvalte är det på efter Simma och Bittnam som är av harmonika och gittar av isär. Fram i salongerna ljomar sanger och spel ut i mörskonotterna. Bittni hever hova tryva i sanchen som man nöjlig hever sett köttela. Det är en sanger och man förälskar en gamla drång av byggt. Sanchen hever han framförst omkring skådatajten. Men honom är greit att han sitter inte av väl än. Bittne byr Simma komma vissar nyröka hytterna är hjälpas här vid Sanchenon. Och hesa nötterna verur kjölerna sträckter till en tan mest folkakära Sanchen och i sangskatt i åkara. Vi sunker spalt i landet för att rigga. Jag fick så många par gjördan här. Jag gör första ordet. Och fick kyl och handling och melodi i sådant. Och så får vi upp att kram fyra nötterna upp att vi så har luncherna spel annan klass. Vi har stadigväck folk så det var ordentligt festligt. Det var då. Simmi átuga í tónlistagáfur longur sum smádrankur og fekla verundavísing tjá bæði Míu Vågstein og Frú Zakariasen. Kjött vísti seg at hann rytmiski tónleikarin hútók hann mest. Og í sjónleikarhúsunum hei Goggan spalt svo hennar sýstu 20 árunum og í Tórsöll kom fast húsorkester í 1924. Hetta var tójarskaði við ballroom dancing, mjúkir swing dansetónar, við stofu bærun jazzi sum kryddi. Ta i orkestri i Torsvall Gavst,
stovna i Simme samma vid Øron Nutthusorkester og nevnte seg Blue Star. Simme atleie spela trompet, men enda just deg vid klaveren. Brått var orkestret ikke røpt anna enn Simme og Tei. Jeg var ofta kaldt inn, så ble det heit da jeg først kom inn. Og vedtiden, det var noe så kaldt. Oppi av scenen, jeg har et hål i vedsnål. Ventilator har sittet her, men han var ikke langt, det var hål i den. Og da jeg hørte at den kom, vi kom til kæva, da blåste kæven inn. Og det hendte seg av at jeg kom inn og måtte skumpa kæva av klaveren. Og han kom spille, og så fram i handsken og så spille. Ungfolk i havnene leide av uholdtrusjåren og sammen og gjett fela er vekje ansen for tånleitje. Tånleikafelaien fikk ivalde ståren tøytning som kletsjengar depel og måtte være en lukan til næste tja taimund som rønt var gjerast ut ekna. Vi kom sammen luftet jazz og platon og her var forskjellig interesse som vi luftet etter radio og SNE. Og så tjør vi det fela som er tånleikafelai. Og vi fikk innevist här överst under Finsensgöt, det goda husen här uppe. Och här kom vi gänka och röjna för kjält. Och här blev röjna till sanker, plajstämme sanker och gitarrspel och sånt, livet. La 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 Jag var trygg, det här var dansmusiker och så var det också intresse för jazz. Och så tills man hörde ju i radion. Och det här var Nägg från Norge, det var också väl omtökt. Och så Radio Luxemburg, det var nästan. Men då vi så skulle spela själv, så måste vi finna på, eller finna det här och kvart i. Kvart vi var stand til, kvart vi kunne få til å gjøre av noe. Så det ble en sånn sammenblanding av et løsning. Miskajes og Holtrush og Arenon var store brøytinger i ombudene og i fergen, begge samfunnslige og mentanelige. Togene er batten av dem. Etter bankehusagentene, drygg for verkfattelene, begge Kjekkvi og Lande, og lemmer til Laknastrøy i Klagsvøk, for så løg han til at du har gengat fremme i fargen, og i seg noe helt av Baltrosjøren. Rock, we're gonna rock around the clock tonight. Put your bad bags on, join me home. Stora mentanarlige nøybrottet henter av tånleikapattelen. Et helt nytt rock ved tånlistene kjekner opp i USA. Gitaren tråkar bort til blasereljåførene, og en nødt tånliste greiner født rock'n'roll. Og i fyrjon verur hese i årene mest lortet etter norska utvarspenån, som høyres vel her til åkken. Og nutjer norsker kvøveljama tånleikar, sjankrar i nekvån føreskån heimån, miskajus i altrusjarenån. Tverhendingar, boaren og janusrusjei og altrus, marska et nytt tøyarskai ikkje bare i føreskån tånleikaløyve, men i føreskare folkslegare mentane vujaste merskjeng. Anna er at utvarfarja verur setta stavn og fyrundur reglelige sendingar. Hitt er at platohandelsmævren Hansemann Torkar i havn setter seg fyr i at jeg kan oppnå kjær føreskar sjanker og gjøve der ut av plate. Ja, det måtte vel være utvarper som gjør det, at utvarper var jo kommet om var og i Kjeholdtrus, som den første platen kom ut om hest i Kjeholdtrus, og i samstarv i Simma. Hansemann Torkar heier alt fyr i et tværmanns i Hoanon, ta i færa skuldi under fyrst og platoopptøkene. Sima Jakobsen og Bittna Dam. Jeg mener, nå gjør han seg altså.
ta kjem nekka helt fantastisk. En plata av føreskund kjem ut. Og det ikke bare en frialig plata, det en popplata. En sånn kvalt i plantasjene. Det var ondt alt. Det var folk som ikke ordentlig ville trygge for at de kunne lade seg gjøre, men føringer kunne geve ut plater, geve popplater, popmelodier ut av stil. Jeg var ikke, det var kanskje ikke det samme som fyrtunnet, da man hørte at kyrkene ble bare prædik av danskon, og føringer kunne man ikke. Nei, nei. Så dette var jo øyelig stått litt, og her til åkken her hadde vi finnet jo nødjan plate i handel her på det var en dæne som hadde Olman Knudsen, en giftig dødsum Peter Sagariasen, han er jo åpnet en plate i handel her. Og her stod kø utenfor at åkkena ser hisse her nødjan platene om sunnekvalt i plantasjon. At sunnekvalt i plantasjon i Her sitter tveili om li Ein kjenta og ein drongur Nei, nu vorst vi ikke langur at han fyre til Tvær vindmenn tja bitna, Leivor Johannesen og Akko Morusen Sinjan. Tær er oppvaksner ui lån i havn, som måtte være fyrsta sosiale uipua bitching i fyrjon. Bajer kom ur musikalskon heimon. Inne var trångligt, då i bötnene var en ekvi huse. Familjerna bo i kvörsynen enda i renon. Akko, som körer hyrvåkn i auton, är färgen av Vija Live, som framvägs på ur i bantomsheimen. Jag vet att det är som att ha begynt spärklet när det dandras av Sinjanda Sanchin. Ja, ja, han kom fram här på några matar. Så ändrade vi bara en platt. Jag hade det var sådär sällt. Ja. Men han som han tolkar, känner du? Han var ju vi på noterna ett tag. Han är ju just några platt. Men inte av problemet. Hans man var så förfärdligt intresserad av. Ja, han är tåra förfärdliga gott att investera. Ja, han dräckade kroppen åkund av mig för att vi skulle spela det in så han kunde göra en plat i oss. Eller plat. Det var inte särskilt häftigt. Det var särskilt. Men så ändrade vi att säga okej, vi tar något. Och så drassade jag något ner och låsade han tagit upp. Och här stod ett ilklavir. Fast som jag var inte skönt. Och vi hade en kontrabass. Han är två stränder. Och så en gitarr. Så blev det till jobb. Att som det kvällde plantation i Är skidat väl i om li Ein tjenta och ein drongor Nei, nu var ikke langt at han fyrer til land Et sunne kvalde plantasjon i Du klaverer jo bare etter her Et sunne kvalde plantasjon i At det klaverer stemmer er ikke så utrolig hitler Men det fungerer veldig vel, altså Simmespeller på alt register, akkurat som han er enig Skumpet i gang, altså med biler som er kjørlig og besagt Jag vet på det här att det här inspelningen vi ser men det klingar som ett en Highland tona fever. Det är nog omvänt. Det är säkert spelningen i det och så klaverar i färg så länge ur stämningen för jag har en tona i. Så ser jag det. Och du har alltså här en basser och ett klaver och titel i allt det är mera. Och just när jag lugga så det är såna rytm och det ja. Där sida tvili om li. Ein tenta o ein drum. Du har ett klaver där han kommenterar allt hur när det gör det leva det allt hur när. Och så bassen han kör bara i. Det är den rytmen som mest är nog snäck framme då. Så har jag dömts Elvis-läge. Jag syns inte den samma
rytma som är ja. Men här är en mer rock, alltså här tar jag bara störst trummesätt vi och sådär. Men det är det som är stuttligt att höra att jag att Sundekolle plantagen är här till det har släckt det som tills när jag spelar vi alltså så. Det var en Tamberg bandupptäckare. Det var lite. Och en mikrofon blev hängt upp så lärs ner i rummet. Så blev klaver först och så lätt. Det var som man säger, ljövprövar. Och en kontrabasse. Paul i kallar. Och så är jag gittar. Och så lajvor, han skulle inte göra rest. Han skulle inte göra rest. Och så skulle jag äta snöv. Jag syns jag är stämma. För jag blev så sint på att fråga gittar var för herre. Då är nog så vajkare jag är stämma upptöd. Och så tar klaveret av vart skulden. Så blev det bara kort. Ena fyrtjöp. Det är Jörg Lutzvig här, du? Nej. Nej, han var vid Glyn. Han kom att annan. Ja, han gärna, han kom att annan. Ja. Det var inte trumma i sådana fall. Nej. Nej, nej. Det var en kontrabasser, klaveret jag simma och gittaren jag simma. Ja, nämligen. Så var det svart. Och så vi bara två första rätt och en här. Och han som har tagit upp. Ja. Och det blev så sent ut till norra. Ja. Norrmän sa att herregud, vad är det för något här har sänt dock? Tälja mig rävel. Helt ett här. Det är grannfonsen som kallas för harmoni som det har sänt i betyg. Och Akko säger för mig att han har... Det var sådana grunklanker. Akko säger för mig att han har sällskap av färg och husagäng. Att han har sundgått för han kom i och säger att jag vet inte om det bara så. Nej, det kan man. Norrmän säger att okej, vill jag inte ha det så sänder vi det för det är inte alltid. Så du stötla mikrofonerna här bara. Och så två sjankare. Och så här så steg Nöklunda Solais. Och så hade jag flottarna runt in till att man kan höra någon ägg klaver och någon ägg bass. Och så hörde jag sagt bassbärna är tomma för att långa väck. Och så framvisa att det är just på tamma att det är bara en kälta. Som är inspelade. Och så detta klaver är inte så hårt för att det är nog inte kunna är här för så det är lite charmerande att man måste att det är en mikrofon och så tar rötterna så sätter in så hör man där det tydligt och det är öliga goa rötter så att det. Det är väldigt tydligt här, alltså, det är, man hör allt som där säger. En tjenta och en drangor, nej nu var det inte langor. I att han fyrde till dag. Jag har alltid bytt när vill jag vara live och skulle synka. Skulle näka synka och skulle vara live. Det är annan i rötterna till att helt bytt med det första är bäst till det. Det har ju sant så sörlig gott. Som gör det dig klär ett av attan fyra dig bo ett sund i kväll det bland allt som vi. I minst den där första sändningen kom då skulle vi bara få kursen platt. Det var en avtalen med Hansman och Ockorna. Och det kom 300 plater hem klockan 3 om dagen. Och klockan 5 var inte en plat efter. Och det kom 30 eller var det 4 sändningar av en vit funkebörse. Så gick det... Eller det gick som helt brej, så här första platerna. Och hvordan jag var sällt av det, det var inte annars, ja. Vi var nästan berättare i hamnen, ja. Det är så positivt. Allt det här var vi som kom på här. Vi hesare plate är första kapitel och i föreskå poptonlaka sövende skrivaver. Ett nytt togärskaj är början. Ett nytt vakna tillvit om att smuja dö och sin tjua föreskån kvajtjöst mittlen föreskar ungdomar. Föreskå platerna som kommer hes i arene är att döme om hesa nöjmäntan. Men kvarjare råd är hes en äldste föreskå papperen runnen av. Alltså det är ju väldigt grann en rättelig serföreskaldje.
till falska tonläkare vill jag säga. Alltså till, du har några personer som doar några ting att spela på instrumenter på henne och andra som simmel dömes då du väl har spelat på allt möjligt och bittne skriver så löjna och det är inte löj som alltså och i tog inne så har du rock and roll när det börjar och du har Fats Domino och Bill Haley och forskjellige saker, men här tänks inte om Rasmus och Gören och Saltfisk och Spärel och spela sådana underliga kalypsorytmer som jag vet inte vad jag har lärt här om hur silt ångst det är och så kanske härma dig och lydsynder efter omkring estetikje omkring norskon eller omkring slakaron country, alltså det är allt möjligt blandat samman men jag hade att det fuckat hon läger tror jag att det är till förrisk fuckat hon läger alltså det brukar det inte som standa bakt här och jag är gärna harmonika och här sänder klaver som stämmer någorlunda och vi sitter med mikrofonen bakt här bara att inspela alltså det existerar 8-4 alla är rocksöver och utger och allt det är bara en vilje på hej nu skulle vi göra det här och tog i halvdje till fucka tonläkare. Själv som det är pop-tonläkare, men han... Grunden till det pop-tonläkare är kanske att det är inspelt. Det är det kan... Och man kan dansa till det. Ja, och så är det något just känt i det ägstna, känner jag. Så, och jag kände det i Luxemburg. Och så tänkte jag mig själv och kunde. Och så är bitten över i det silt och över i... mitten Amerika och finns inte några latinrytmer. Det här finns inte jäsen bra populärt av en latinrytm. Så det kommer på jäsen. Det är så utvecklade här så. Men om du också har om de här första platerna här. Det är inte som det är det. Det är helt annorlunda. Eller som det blev sagt. Då är att vi tar till rötterna i någon öron. Och det här kommer i attarna. Det här är det närmaste rötterna i tog som vid det största. Det blev en annan läs. Det var en exot. Country och falska musik. Simmi og Bitni höttu nú finnju brell. Bitni hei verið skuffinni eftir Sanchanon, som þar gjördu um bara Chaltrunon, og á varinn og John Hunter Shea Waltrush fóru þar í útvarspem að taka upp Sanchan Rasmus. Platan kom korsni ekki fyrir en ari etter og innu John Hunter Waltrush. Waltrush. Där var i hästar och nej så hevor han chaplin ner i fjörron saltfisk och spel i lomma jag honom nej men Rasmus, ja Rasmus han föder sig så ajna han oxar om Rasminus som sitter ajta. Det var ju inte bara föringar som tog oss anken om Rasmus till syn. Och i Danmark, Norge, Sverige och Island gjorde de sina egna tolkningar av Sanchanon och han var nekva höjra i norrländska utvarpen. Och i grannalondon åkara, man Rasmus tog vara klassikaren fram om allar föreskar Sanchir. Han blev väl dante. Alltså det här var ett kvartett, en sangkvartett med Blue Boys som gjorde en plate vid Rasmus. Han var nog så populär och förlade sig att han gjorde noter som blev säljt i resten. Så jag hade en tag av noter. Och härifrån kom sangen till Norrreis. Det var en som hette Per Asplin som var framme och tog som sangen in. Känner du Rasmus, Rasmus den runne? Han har det gott på sin hyggelige gård. Ja, Rasmus den runne,
Rasmus är bonde. Han äger hästen och kur och man med bom bom bom. Rasmus, ja Rasmus, føler sig så ene. Han drømmer om Rasmine, som også er alene. Rasmus, ak Rasmus, tiderne er strengt. Hver der første platen er i følgen, som nærkende i gjør, der skulle være Rasmus og sånn er kolt noen tasjen til. Det er fantastisk å huske oss her, altså, om man er der. Er stått til han varselig, så synger du det her. Altså, det er fantastisk å huske oss her, at det har vært rakt så fantastisk å være. Nåte han ikke har følt seg. Latter og synger, stått til han tekst. Alt fungerer. Rasmina, mor fintar og sina. Vet du om jeg flogger, mor lønner. Det var så fantastiskt att stanna där så lötna så vi som folk någon så lyt lätt någon folk någon som har skrivit så fantastiska löner som ännu kvar för en kvar då rotan är och ja, det var en stor löt alltså så tjöt det fallt sen jag vi och simma stor och sank fyra och det var helt säkert en av de stor löt. Maverin som gör till hessar föresko klassikerna, Rasmus, Sonnekvöld i plantagerna och ärar kända chanser, Värbetne Damm. Hetta är Badnaheimansara av Skansavei i Havn. Det är hessun husonon, Ljomaje, Sanker och Spel. Systrarna är Conny, Jorun och Lövsunke och Batchen Bittne skriver i Sanjanar. Bittne giftest och flottet sätnet Lajes, men i hessun husonon vaks han upp och skriva i flera av sina avglömmande sankom. Bittne är värre, så tog hon 15-16 år alltid. Så kunde jag sitta inne i stovåpen. Vi gitarren bara. Och skriva i upp. Alltså han yrste, men hon kan nå ut det. Det var bara hört någon. Ska han ut och skriva något? Nu ser jag bara inte vad det är, så hej han alltså. Nej, han är gav. Helt säkert. Han är onka Sanger som inte är framförd resten. Onka det är kommit till. Så länge som till det är. Men... Men jag vet inte, fan är bort i sån. Han är i familj och... ganska problem. Han säger att allt jag klimprar på gitarren och spalter. Og bytnet ut i åt allmyndelig vel og jobbet løsene. Jeg minns en av favorittene i kjøen, det var Slim Whitman. Ja. Og anktu så kunne jeg gå sette seg og fortelle for meg, har jo lov, jeg har gjort denne her sannsynene. Og det som jeg faktisk minns ut, det er flere sannsyn som aldri er kommet ut løsene. Ja. Så jeg vet ikke om jeg skulle for å prøve å greve etter dem og vite om anktu ligger inne vidt dem i teksten. Så jeg minns bare nægge av dem. Og det ligger ute i familien, at slekten som har byttet, altså. Carl Vistein og det folkesleget. Det er jo muskast folkesleget. Jeg har først langt rett til tøyene, så var det ikke bare grensen. Jeg har spalt i hatten, og hatten hørte det. Appen Moen, han var spilmøver, Borsell. Ja. Hans Vistein. Og på alle bakkene i Kjøen, nesten. Og mamma har en ordentlig god rød, eisne. Hun tog vel å synge av mamma min. Så jeg er faktisk vaksen opp i sange og musikk. Alt du. Det har vært så deilig hjemme å komme til. Det er helt sikkert, ja. Torker du liv med. Ja. Det er for å sang... Foreldrene. På loftet sang den kvelden. Det er bare ikke åkken til å på et. Det er sånn i musikken om det. Från stoven jag va? Ja. Det här var på tambotan öjliga, behärgligt allt.
Hvis det er en omstøver, så er han kommet lengt, ordentlig lengt. Han heier så gavne at han hørte hva det var som fengte, ikke sant? Ser jag gott honom skallt. Och svaver hans här. Simme, majsen, tar vår. Tar en god duo. Mitt arbetshemma, fast det är flera som bara har gjort. Kanske jag har gjort åker så har bytt en sunt. Vi såg inom det här, känner att och bytt en gjort åker så har vi finns i. Han är en bakgrund, men jag är ju inga ingenjör. Så jag har just bakgrunden i sin och allt det här. Så det är faktiskt är kombinationen av forskjellion helst. Det är möjligt det som gör att det är väldigt speciellt. Alltså det är inte ens totta på samma måte som det ofta är i det. Bittne giftist og bosettist av Eie. Han døye bare 43 år gammal og gjæraver av Eie. Heser nødtjå tånaner og i nødljåma, varska kva eit nødtljå i føreskån tånleitje. Det er å ta tånlista gav av syskjene av kæmarnon i havn som nå stod fram. Her så gjast Nikolina, Eibjørn og Oslaker, og i Gærenon utanfor Badnaheimi og i Konradsbrekke i havn. Nikolina hever sangrøttena og gaverna å skriva sanger. Brøverne spela og syntja samme vienne. Jeg byrja vi syntja dei sanger, og i tutter er ur norskon og islenskon, men kjøtt er uta sangerne tja Nikolina og Geras Falkaogn. Og hesar er plate fra 1923, som han som han torgar eisen i Europa som er til, høyra vid av fyrsta sinne til av kameranon. Men det var jeg vel til av kameran. Det har vi alltid gjort. Så det er ganske fyrverd, det er ganske slå å si det, men jo, det har vi alltid gjort. Så man då man väl väl löjne och jag smatar som synker på han eller rollet och där vi ska öl ärligt allt uttryck. Det har vi alltid dömt då. Nikolina Cameron alltid är en sångskrivare som är av god snaj. Så visst det partiker Nikola som hon har skrivit som vi cyklar med här så via och Merlanches som så blev känt efter nu gör du här andra som inte Det är sanger av högsta kaliber, så runt sangskrivningsmässiga, all det är. Så det är för allt jag alltid, det tycker vi. Här cyklas och mangan här ute. Här är stormoren och i land i fär. Och brott kan han knusa till skutor. Som i vår hävd tar bär. Gå fel
Jag har lärt och så lärt mig och teach och pröva teach forskjellige grepp och sånt och så har man runt vi hörst akkorderna och klangen och i mitten. Och så är det något vuxen och går fram och alltså man sitter ju och morra och så såna är helt säkert till överstarsten alltså. Och på att här alltså. På att här göra lösjål. Så den här tonen här, som hon alltid har drevet och som ligger henne i öliga när, som hon ber sig öliga väl. Och det är en sån trademark, hade jag. Och Nicolini sank hon och tamna kammaren. Det är fullt av sån här blå tonen och allt tyna. Och så är sån formen är ofta brödsta och för sig att Kjølt om at Taiyou er øyelig simpelt, og på en måte er det nok som hun tånta. Så kører du bare sted, og... Men du vet allukka at ikke hva for det hendte. Den vokste så frem, kjølt litt at... Så fant man en og Sofie her og nær her, og fikk det henka sammen, og så måtte jeg simpelt en... blev vi att entertaka det till det sätt fasta. Och i 1928 kom en första platerna vid Sankon och Nicolina och Cameron har beskrivit. Första sankaren hon själv över just, ta kvällt i kämmer, kom till Anna ett verkar sommarkvällt. Sommarkvällt, jag kom hem från Arpa till Jafak Halal. Och det hette väl ut, ja, afton och midnatt, så det var en eftermiddagsvakt. Och växer här är så otroligt pentande där. Och särskilt om kvällde blev det, solen för nio blev allmäntliga, flott väver. Och jag kom hem och jag satte mig bara ner. Jag vet inte om jag fick mig att dricka mot det. Anten över året lever det i mig. Och så sätter jag mig ner och skriver i åren. Och jag skriver det ut i ett halvt. Så här har jag inte det över att snäka. Så här, jag har inte gjort snäka, brukt det snäka. Att han var. Och jag ska se att det kan gott att jag sätter mig den samma kväll vi alltså med i varje ånden. Og kjørte leie til. Kvöld i kjemur og sofer og ikke ta sveipur sem virkur i vår land og her men ta tykkur ta ei så langa tøy. Det som jeg alltid gjør høver et kjenner Nicolin och det som då är te och görs. Det är den här melankolin och som ligger i rötterna till henne. Och sanchen är till henne är då. Hon tror öliga väl att göra enfullt lö som alluka väl häva sitt äkna löv i Vissara. Och det är inte lätt att göra så lö. Och det är alltid att hon är mäkna otroliga väl. Och det som jag inte känner det, det är alltid jag är att här. Det är inte sorgblöja, men stadigt. Man blir, till nästa som blir öliga gång lät att jag höra. Låt jag tämna kameran om. Det här var man inte kände hos honom om man fyrde skala trö och i Kondrasbräck i havn. Att Nicolina växte upp och genom stor och syskarna flottet och en hemma vid Nekvon tonlägen. Här var det allt kamerorna. Nicolina och systeren hade kammar i östra ändan och drängerna ute i västra. Vid det var sett att man stövde mitt av golven uppe i loften just här och Nicolina var född alla såg på afton 1938. Och i bergsynet här ute i västra ändan. Och i tog kammaren var sjankaren ta kvällt i kämmer tidigen upp. Kvällt i kämmer, det här var det nödjaste nödjaste som tar var gången fram. Det här tamper dantäkar som var förra spars. Det visste man inte jag för. Jag sa det när jag kunde se rest.
jag har ställt på dig 24 spår här i Brångstaden, San Francisco. Jag har spelat så fantastiskt där. Men det var så annars över. Det var Amerika. Han är förr och 4 spår till att det var fantastiskt. Och han är spånd av att han har gått upp. Eller man kunde mixa vis när 4 spår spantar. Så är det så att Nicolina sank tack vare att kömer vid gitarr. Och jag spantar att vi fyrer rötterna. Och så blir det en kort och dom för att det ska vara tillbaka och komma till mitt mikrofon och hattalaren. Den fyra rötterna måste spelas ut som hattalaren och bandtäckaren. Medan hon stod och tar fjolen och så sank ärsten. Och så skulle höra det alltså. Hur det var inte var glopp så skulle jag höra fyrst stämma. Nicolina hefur búa lengka sandi sujana 1933 ta hún giftist. Honum everen, Björkeyen, som eitt. Hann fylgir henni trúfastur hver hún fer. Tei eia trúi vaksin börn som öll byggva utanlands. Taimu damar vel á lengka sandi og Nicolina langist ikkje aftur til hánar a byggva. Tei á kamarnun tjei syskjen, 5 drangir og 2 gentir. Öll hefa tei finnst við tónleik og sang. Nicolina är tann och gör skriva flest och sanktionar till hamnen av kammaren. För äldrene var Johannes ur Geil, att över ur Skalavöjk och Olivina av kammaren i havn. Papen hejer stårarna av och fyrer kvävunnen och malunnen, men sankröt hejer han inte. Alltså mamma och Sigrid, det här var bor. Sunker kore och... Jag har hört nekvann talar, fast det är vän nekvann talar faktiskt. Plus det är att Jens, man bara tja, han gör ju dörda vid Gova och låg till var mynd som är ägla känt sanger till och vaknar av varsins honker som han äter, som han kallar, men som han inte äter. Och det var näkva musik, näkva sanger att uppsäga Jens. Vi gick inte öjla näkva uppsäga, som han bara säger. Och det gick inte näkva uppsäga, och det var mer som äter oss. Ja, jag minns det helt igen. Vi var öll syskjön till att det var rätt och att det var allt samma. Var det inte här så var vi ett uppsatt hem. Och Karl och Magnus, det var för ett centralt till mig. Vi var så i nästa hus och Magnus, han spalte ju klaver och Karl sank och myndliga med alla. Tånleikjen må nå öll syskjön i hava finnja vid Mauer Mjölkjönem, då i mamman och Levina hejer fram urgåva sankröt och musikeren la i familjenem. Åter komma bakom stjär aj. Men tejo. Hon älskar jag synte simpelthen. Och hon är en otrolig flotta röd och kraftig röd alltså. Och hon har ju så lärt nere alltså. Nere tajn var arbet som ung. Ja, hon gick att lära sig. Och det här lärde hon så och hon var det och var allt i fjus att göra då och så att säga. Det var ju öjlig vad hon var ju i tusen. Jag stannade på allt danssång till henne. Ja, det var inte ovanligt. Det var så också att vi också stöttade här i Lortaj. Ja. Ja, det. Det var stor ahu, det var stor yeah. Stor uppbackning hemma till och kan ta. Ja, det är helt säkert. Och häste och 1920 var trus Jack trålar en ställa arkosporter av en av Silda och några för dem. Allir 22 männen är vi våra showlotust. Ein vinkona Nicolina, Hertes, var trúlova vi einan av mannenon som var vi ställa Arkos av faktarturenon. Sorgar tilbúreren fekk Nicolina a skriva Sanchen vi heitenon Luive. Jag gör sånt av Sanchen ta att han a... Ja. Som, ja, trösta till henne då. Det var en rävlig händning.
Ofta vid halda att lui är tung. Ja, sorgen kan tui. Goa var eisni etter sjankun tja taimann av kamarnon i utlanton. Nicoline kom til Dottvi, er kjente danske sangaren Eugen Timer, og i 1931 skjeje tige leie til I Huxi om te, som Nicolina sang i 1923, til en plate utgave i 1931. Nicolina stemte, og fikk vihalt I akaren I ombrott av opphavsratten. Hvis man hikker etter utenfor, så virker det som at det utrolig monotont, eisen, ja. Men det et eller annet som drever, at man rødden til henne særlig av, og så rekorden her, til øl og godt håndverker alt, ja. Det helt annet standant. Til at på den måten som akkordene setter opp til disse sansene her, I gamla dagar så satt det tre grep plus ega grep. Så är Sting Sanchner. Det var tre grep plus ega grep. Det har jag visst nu. Det ega grepet kom. Och att få så pena melodier. Bortsett ur. Det säger nog att få akkorder kunde skapa något helt otroligt gott. Alltså. Och hon är kom helt otroligt välfrågad. Nicolina är inte näkare på en lös gitarrspelare eller instrumentspelare på några mat. Alltså. Hon dör av synter. Men det är synter som hon dör. Här är hon finns inte att det måter så näckbostad ur att det är ofärdligt. Den Nicolina är... Hon är själv första bästa sannsynare som dig. Alltså det är tatt vi, alltså. Hon och Simmi och Bittny. Alltså. Nicolina är helt otrolig alltså. Det är öliga stärsk sangrar inte alltid. Jag har ofta huxat här att det är alltid öliga tjejligt att hon inte är mer inspald. Nicolinas här rötter är otroliga. Hon är otroliga vökor och hon häver sig här djup och öliga roliga rötterna som är alltid där jävla. Jag känner ju någon annan som häver det här i sig som Nicolina häver. Och hon har en så här bröja rött, lika som tog hon öppnar munnen så kommer det bara som en sån höjt dyna. och det är alltid det som är det helt särliga vid henne och henne rött. Och det är att hon alltid får ju gå vind vid något som helst. Hon är cool. Er nekkar sjanker til Nicoline som de yngre komast vi, manda vera Merlanchest, som Eivor Pálsdóttir hefur nøy tolka. Sanchen skriva I Nicoline helt tølja, men ångersvekna fink og teia og kamerna ikkje oppi le, gjerra nekkar plati opptøk I Avanon, fyrren og I 1904. Det är bara en klassiker. Alltså jag tror att det är som det är bara en öliga en klassa I vissa här och man har en Nicolin och syns där för exempel ta er det alltså det är världens klassa och det är en fast lä som sätter sig ordentligt djupt in I hjärtat och Det är ett annat vi är anfallt lökanon och melankolin och sån lärnon som är helt att spela öliga väl samman. To hold you in my arms I'm longing to whisper I love you Why did you leave me Please come back to my side Hold me, my darling, and whisper your mind.
Värst vi där och samman och jag var allkemman. Jag så ver ur allt gott. Det är kanske att undras då han är kvörstje Simmi och Tej eller Tej av Kamernon. Hese som lade lunnar under Tannutja folksliga tonlägen i följön och Gjördo Sanchez som är varnig folk och nere landet. Om kan de hava finnst en av erliga vidurkänning av landsmättarna livs tige. Torsanna kommuna gjorde till jag och i december 2008 att hejra sina bojarböden och samkommer i Mullars packhuset vid särstöken hejurskjäle som vidurkänning för det här tojande låt och i hundra öra sövande tjohavnene som falkavaldar i kommunen. Det lukar som teg som hava skapt och sort faktiskt är så grundtalena för och sankskatter i förgyna. Det är som hela och svekna. Inspirerar och komplett. Just det som vi gör det där och nu. Tänk er pinerat. Vi må nu ha mig då. Och det är gott när kvar till det just. Ända där det. Så mig kan bäst du rappla. Det är sann i evigt tung om hjärsta. Du är stäj långt ur tjame. Nu är det väl och sann. Nu svunnen är tan hos jobb hjärsta. Minns du än, minns du än då du var Jamel, att var så gott som det var. I have a long step till det här. Minns du väl, din dagen i kväll. Får du i hean, en hans som är där. Och vi tingo så fin, hon hejar. On the road, I know sweet for a tear. Minister when, it called it, or did it see ya to ask him?